Hejsan allesammans! Efter att jag råkade fejla i en av mina andra filmer skulle jag lägga upp så ta bort det jag skrev. Vi kommer till följa vårt spelgubben har just kommit hem. Ja, 10 minuter fram. I alla fall, det är lördag den 13. Det tror jag att det är fredag den 13. Men det spelar ingen roll. I alla fall jag fick lite presenter av spelgubben och det var faktiskt ganska kul. Det var ganska kul. Det var awesome. Här fick jag. Om jag tänker zooma in och visa. Den lilla P60 tatuering som vi gjorde. Så det här är min makeup. Hittar ni åt på Spelgubbens kanal. Så fick jag väldigt roligt att fick grattis på det och sina kvinnor och skriva som här. Och det där antagligen. Så fick jag det här. Det är inte man vill koka. Det är kakor som jag kallar dem. Som hon har bakat. Jag bakade bröden i farmor. Sen limpa. Men en del. Så det älskade hon. Sådär. Och så jag vet precis vad vilket jag säga. För då blir det ingen överraskning. För jag vet att Spelgubben det är bara här om jag gör det. Ja. Det är ju så att ja. Jag ska göra för valhuset imorgon. Det är tidigt komma hem, fika, göra rapportering så ni får veta det. Och så finns en adda mig. Jag ska skriva här. Det syns inte, jag kan skriva så här. Det heter Miss China. Jag har 54 vänner men på Globben har jag 4 stycken. Och då kan ni stå ut henne och se vad vi håller på med på fika. Fortfarande väntar jag på att hon ska logga in på Mosa och lova det med andra men. Det är så stora. I alla fall, jag vet inte vad jag ska göra i mina vloggisar. Eller vloggar. Så om ni vill veta någonting jag tycker ni ska göra. Säg det då. För bara så att jag vet vad jag ska göra. Så då gör jag det. Så ja. Det var min uppdatering om lördag den 13 för min födelsedag. Imorgon blir det special party. Om ni inte vet varför så filmar jag. Men hej då.